Latin America, I come from the biggest city in the world, which is Mexico City. And I didn't grow up in the fields. I didn't grow up in these places, in the Latin American jungle, which doesn't even exist in Mexico. Value happiness a lot, and every time we faced hard issues, we were middle class family in Mexico City, we learned to cope with reality. Du tangerar lite grann årsboken här med att ta upp segrarna i miljöarbetet som en liten källa för optimism. Jag tror det är väldigt, väldigt viktigt att ha en slags realistisk grundad optimism. Tantias ajenas personales, pero estoy escribiendo un libro que es de ciencia ficción, o sea que no sé qué será lo próximo. Du är här för att prata om din helt enorma bok Somna, Amerikabåtarna. Och då är det många som frågar sig, men vilka då Somna? När det gäller det här med golv, väggar och tak, men lite det jag tycker man kan